Oh shit, ja, det är fan kaos här alltså. Försök ta det svårare. Ja, alltså det kommer två samtidigt här alltså. Vi landar exakt samtidigt. Oh shit, bla. Ser du en gun till mig? Vart gick de där folk i? Ja, de är här alltså. Fuck. Var är du någonstans? Du är här borta. Jag kommer till dig alltså. Det fanns inga vapen där. Men jag har 2 first aid kits. Har du några vapen? Ja, jag har en pistol. Jag kollar övervåningen. Jag har också en pistol. Du kampar här huset eller? Ja. Oh shit, nu är de på mig! De är kommit! Jag fick en. Polare kommer säkert. På gården, hans polare. Ja, men vänta, jag måste ta hans shotgun. Oh shit! Han gick upp på trappan. På gården alltså. Oh shit, här. Oh shit. Reviva då! Skit i det, han kommer upp. Nej! Locka! Nej! Ta bort vapnet! X! Yes! Jag fick han med skott! Vad skit i det! Reviva mig sen. Okej. Ett. Det är en kille kvar va? Nej. Det tror jag inte att vi ska klara alltså. Vänta. Här, använd first aid, jag droppar det. Ja. Okej. Jag tog hans M4 eller M16. Jag lyckades spöa honom. Slå han till döds. Det var snyggt. Andra killen du tog var ju snyggast. Ja. Snabbt. Hör du kan inte ta alla grejer. Nej, jag vill bara ha en ryggsäck om de har det alltså. Tar du shotgunen? Ja, precis. Ingen ryggsäck alltså, fuck det. Ja. Red zone. Nice, vi är mitt inne i zonen alltså. Jag vill inte tro att det är helt klara. Nej, vi kan. Det är Minst en till, ja. Det finns en ryggsäcken här. All right. Stopp. Jag hörde fotsteg. Oh shit! Jag vet inte varifrån. Han kom in nu. Nej. Det betyder att han har en polare. Ja. Snyggt! Det här är lite HP.